stycken treåriga ston bakom bilen. De har 100 meter kvar till start. Och där har bilen släppt fältet till V64:ans andra avdelning. Snabb utifrån nummer 5, Global Ride, favoriten som tar ledningen. Galopp 1, One Way Face, galopp 6, Steady Brodda i starten. Galopp har vi nu också längre ner för nummer 3, Bella Jam. Strax ur den första svängen med nummer 5, Global Ride i ledningen. Där bakom följer diskvalificerade hästar. Nummer 1, One Way Face, Peter Untersteiner. Nummer 2, Dats Madame, Frank Nilsson. Nummer 3, Bella Jan finns i rygg på ledaren, inget annat. Snabbt framåt först i andra spår, 10, Liza With A Z. 500 meter gick på 17,9. Men det är nummer 5, Global Ride, som leder, har 10, Liza With A Z. På utsidan ryggledaren 3, Bella Jan. Andra utvändigt har 12, Smashing Beauty. Längre ner som tredje till andra spår, nummer 8, Hecate Sund. I tredje invändigt tittar vi i 4, Jasmine Cougar. Strax upp för 1000 meters passeringen med favoriten 5, Global Ride, och Björn Goop i ledningen. Varvar vi på kilometertiden 17,2. Utvändigt ledaren 10, Liza With A Z. I rygg på ledaren 3, Bella Jam. Andra utvändigt för 12, Smashing Beauty. Tredje invändigt 4, Jasmine Cougar. Tredje utvändigt 8, Hecate Sund. Allra sist på innerspåret 9, Made Ave Maria. Sist i andra spår 11, Mon Ami Mackay. Dessa kvarstår i loppet när vi strax går ut på den sista bort i långsidan. Halva längdens ledning för 5, Global Ride. Har 10, Liza With A Z på utsidan. Där bakom på innerspår 3, Bella Jam. I andra spår 12, Smashing Beauty. 1500 meter, kilometertid 17,6. Nummer 10, Liza With A Z, lägger press på 5, Global Ride. Har just nu lite grepp i andra spår när vi går in i slutsvängen. Det är mindre än 500 meter kvar. Och grepp för 10, Liza With A Z, på invändiga 5, Global Ride. Det blir kort lucka till 3, Bella Jam, som följer som 3, nummer 10, Liza With A Z. Tar över här för Olof Thorsson när vi kommer in för upplopp i V64:ans andra avdelning. Klar ledning för 10, Liza With A Z, som har mindre än 200 meter kvar och drygar ut gentemot de övriga 3, Bella Jam. Spurtar bra kanske mot andra platsen, längre ut också nummer 8, Hecate Sund. Överlägsen seger för 10, Liza With A Z. Resultat till lopp 4, V64-2, Major Byggslopp, Svensk Travsport, Ungern serie, treåringslopp för ston. Här segrade nummer 10, Liza With A Z, och Olof Thorsson. Tvåa blev 3, Bella Jam, Jonas Moberg, och trea blev nummer 8, Hecate Sund, Stefan Söderqvist. Ordningsföljd 10, 3, 8. Segrande Liza With A Z är uppfödd av Susanne Svensson i Harlösa. Ägd av Norra Nästuteri AB Västra Frölunda.
Det är Olof Thorsson som tränar och kör. Och vi hälsar kretsen kring Liza With A Said hjärtligt välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Gratulerar. Tack så mycket. Vad är fadern? Fadern. Min far borde vara här och ta emot priset tycker man. Var han nöjd med dig efter 500 meter tror du? Nej, inte jag heller. Vad tänkte du just där? Jag var ju mest missnöjd med att han svarade. Jag förstod inte riktigt men det spelar ingen roll. Tyckte de borde släppt? Ja, alla löp ska ju köra så alla får köra hur de vill men... Det kan man ju, jag tycker de släpper till höger och vänster där. Om jag släppte någon så släpper ju alla, men nu släppte ingen minsann. Upplever du att det är svårt på ett sätt att köra mycket mot proffs som amatör, även om du är rutinerad amatör? Nej, det är ju snarare enklare, alltså inte att vinna löpen, men det händer ju inte lika mycket konstiga saker där. Vad då för konstiga saker? Nej, det är snarare jag som ställer till lite konstiga saker ibland i så fall i de löpen. Men det händer ju inte lika ofta konstiga saker som du gör i amatörlöp. Det där med att springa utvändigt ledan, det sket Liza fullkomligt i. Ja, den här hästen överraskar ju mig för varje gång. Så är du överraskad? Ja, att hon ska vinna så här. Jag vann rätt lätt då. Va? Jag tittat inte så mycket bakåt, men jag tror jag vann rätt lätt. Du såg ju löpet bättre. Ja, du vann lätt. Och vad är det som hon har då? För det är inte så där jättestor häst eller så där. Fråga inte mig, för hemma känns hon ju inte som en sån här häst. Men så fort man kommer hit så känns hon mycket bättre. Så det är den första jag har haft i alla fall som har varit sån markant skillnad på att träna hemma kontra att komma hit och tävla med henne. När kände du att jag har slått ledaren? Ja, när jag kom upp utvändigt om den. Första gången. Du kände att det här vinner jag? Nej, jag tror ju att hon är så pass bra. Så att annars hade jag inte kört så. Men samtidigt så hade jag varit enklare att köra till spett. Men det här nu... tog hon ju hela vägen istället, så att det kanske var bra att ligga där, vad vet jag. Vad tänker man upploppet ner? Fan vad bra hon är, den lilla hästen. Fyra hästar ute då, en har startat, det här var nummer två. Så nu får vi ju skynda oss hem, för nu ska vi sela ut nästa. Vilka är hejaklacken eller skötarna de är dig? Dottern och hon som Josefin som hjälper till, det är Vilma och Vilde, det är bara Vilma hela stället. Men det är Vilma här och så är det Josefin som hjälper till. Och det är lite av släkten Thorsson som fortsätter med travet. Det hoppas vi att hon kommer i montelöpen sen här. Tack så mycket. Grattis. Tack. Stort grattis säger vi till familjen Thorsson som vinner Majors Byggs lopp tillsammans med Liza With A Said. Segrifflering lopp 4, V64-2, Major Byggs lopp, Svensk Travsport, Djungelserie, treåringslopp för ston. Hemmaseger genom 10, Liza With A Said, tränad och körd av Olof Thorsson.